jag ska kolla hur hon är. Ja. Oj, fattar ingenting. 3 år, va? Va? Alltså, ser ni hur rund hon är? Hon ska få en bebis. Jo! Det här är Lisa. Och det där är... Hallå. Jag ser inte. Det där är Perry. Hej, Perry! Åh, titta på rund hon är. Titta rund. När kommer den? Varför är det hängs där inne?